Jag är så farslig, ryslig, rädd för Bolsjeviken, så att jag skriker och bena viker sig. Sven Walter, du kommer ut med en ny skiva nu. Kan du berätta om vad den handlar om och varför du kommer ut just nu med denna? Ja, det är ju en idé som jag hade här på Proletärkultur och ja, man, jag antar att de ville ha dokumentera vad jag gjort här genom åren när man har uppträtt på möten och så. Så är det väl dags att göra det innan gubben dör, antar jag att folk tänkte. och att jag fortfarande har rösten behåll och kan lära mig några rader utan till och sådär, va. Och jag tycker själv det är roligt att äntligen göra en skiva med politiska visor och några dikter och sådär, va. Så det sammanföll våra önskemål, helt enkelt. Jag har ju hört C.O. Evers sjunga den här Bolsjevik-visan då, och den är ju oerhört rolig. Kan du berätta någon historia kring den? Varför har den kommit till? Ja, det är ju Skånska Lasse som gjorde den på 30-talet, och det fanns ju en våldsam kommunistskräck i landet och propagandan som riktade sig mot bolsjeviker då. Och Skånska Lasse som var en bondkomiker som var från Skåne men bodde i Mjölby, han skojade med allting mellan himmel och jord, och också då med den här kommunistskräcken, va. Och det är så den har kommit till. Jag har faktiskt sjungit den i Mjölby för människor som kände Skånska Lasse när han levde. Jag är så farslig, ryslig, rädd för Bolsjeviken, så att jag skriker och bena viker sig. Under mig om bara jag får se en tidning som har en vridning mot bolsjevismen. Jag sitter där vid stugeknuten, kommer det kanske en bolsjevik och kör ut den, slår en på truten, skjuter en på eviga minuter, tar ens vädersaker och bodsilver och ljusa stakar och kärringånga krakar och en hel massa andra vädersaker som inte så noga kan specificeras och här relateras. Jag är så farlig, ryser rädd för bolsjeviken, så att jag skriker och bena viker sig under mig och bara jag får se en tidning som har en vridning mot bolsjevismen. De här poeterna du har valt, de har ju levt ett ganska farligt liv. Jag har sett det tidigare att en poet i Sverige och även ute i Europa, de har en genomsnittsålder på 58 år. Och jag tittar just på de här poeterna du har valt, den ligger också på 58 år. Är det ett speciellt farligt yrke det här att vara poet? Ja, det beror nog på var någonstans man är poet. Men det kan ju också vara det att en del poeter lever ett hårda liv. Kanske inte bara politiskt utsatta som Nazım Hikmet var i Turkiet, utan helt enkelt med alkohol och andra stimulantier. Så att, jag vet inte, konstnärslivet tar ju sin tribut på olika sätt, va. Men jag visste inte att poeter hade en särskilt kort livslängd. När man tänker efter så ligger någonting i det när jag tänker efter. Ja. Fröding, han var inte mer än 50 när han gick bort. Hjalmar Gullberg tog livet av sig när han fick veta att han skulle ha cancer. Och då var han inte mer än 60 år. Det kan ligga någonting där. Du har ju, du nämnde den turkiske poeten där. Kan du berätta något mer om honom? Jag läste nämligen att han hade blivit turkisk medborgare nu, drygt 40 år efter sin död. Ja, alltså Nazım Hikmet, som är enligt min uppfattning Turkiets nationalpoet, va? Men som ju också var kommunist och oerhört kritisk mot regimen i Turkiet. Det är fängelse för detta. Emigrerade så småningom till Moskva och blev struken som turkisk medborgare. Han var en fantastisk människa som levde också ett sånt här hårt liv med vin, kvinnor och sång. Men så han blev en legendarisk människa. Men när man läser hans poesi så är det ju en
så finns det ett djup i hans dikter. Inte bara ett politiskt djup utan också ett existentiellt. Han skriver både om kärleken och om hur det är att vara människa och hur det är att vara en tänkande människa, hur det är att vara en politisk människa. Du skriver, eller du har ju varit poeter här då, både svenska och utländska. Finns det någon likhet tycker du till de här svenska du har med Stig Dagerman, Dan Berglund? Jag ser att det är några visor som till exempel Fred Åkesson sjunger. Ja. Hur ser du på det? Jag vet inte. Alltså, jag har väldigt svårt för att sätta etiketter på saker och ting. Va? Därför att konsten är ju... Den är individuell. Konstnärer har olika vägar att gå, vare sig du sysslar med ordet eller med som jag, med skådespeleriet eller måleriet. Du måste gå din egen väg. Och Stig Dagerman, som inte heller blev så gammal, va? Han tog sin egen väg ut ur livet. Han valde sin väg och en av våra stora diktare, det tycker jag om. Nej, jag ser inga likheter annat än en konstnärlig sanningssökande hos alla de här poeterna. Men man blir ingen stor poet eller diktare eller skådespelare om man inte är sanningssökare. Det ligger liksom i botten. Jag såg din pjäs som du spelar, Beckets pjäs, I väntan på Godot. Den är ju, tycker jag, underbar. Och när det har gått 3 timmar så tyckte jag... Innan börjar ta slut nu. Jag kände, det var ju fantastiskt. Finns det planer för din del att komma tillbaka till Göteborg och göra mer teater? Det finns hela tiden ett resonemang med Göteborgs stadsteater. För att se om vi får till det någon mer gång. Jag pratade med chefen där, Anna Tackanen. Men saken är helt enkelt den att jag har min familj i Stockholm. Och mina barn, barnbarn, allting. Det och har en anställning på Stockholms stadsteater. Så vi måste se till att det finns något hål där. Hur man håller sig ung, det vet jag inte. Jag tror inte man... Det är en gammal sanning. Man är ungefär så gammal som man känner sig. Men för min del så har det att göra med att vara aktiv helt enkelt. Och att hela tiden försöka... Vara i nuet och göra det som jag vill göra. Vara med mina barn, med min käresta och allt detta. Det, så länge det går, så länge benen håller och huvudet är med. Så, och det bästa receptet för människor som åldras är att bibehålla det sociala livet. Det vet jag med säkerhet, för det har jag talat med hjärnforskare om. Livet är inget skämt. Du ska ta det på allvar som ekorren gör till exempel, utan att vänta sig något utifrån eller från livet efter detta. Du har inget annat att göra än att leva. Livet är inget skämt. Du ska ta det på allvar, men på allvar till den grad att du med ryggen mot muren till exempel och med bakbundna händer eller i ett laboratorium i vit skjorta och med stora glasögon kan dö på det att människor ska få leva. Människor som du inte ens sett ansiktet på. Och du ska dö i full förvissning om att ingenting är skönare, ingenting är sannare än livet. Du ska ta det på allvar. Men på allvar till den grad att du vid 70 års ålder till exempel planterar olivträd. Inte för att dina barn ska få dem utan för att du inte tror på döden även om du fruktar den. Utan därför att livet väger tyngre i vågskålen. Svarta tupp, tror du nu vunnit? Säg mig vem slipar sporren? Svarta tupp, tror du nu vunnit? Säg mig vem.